Ni tog ett år ledigt som ni spenderade tillsammans, men sen började du jobba igen och nu är du landshövding i Örebro. Alltså, hur ser vardagen ut och hur mår Roger idag? Roger, jag tror att det mycket av hans ångest kanaliseras i fysiska åkommor. Så att det är ju ständigt värk. Han är otroligt glad och tacksam. Han hänger med, men han mår ju dåligt. Och det finns ju en ångest. Han har ju en dödsångest där han vissa dagar är jätteorolig att kommer jag dö idag? Och det är väldigt lite han klarar själv innan jag går till jobbet. Så då ska jag upp honom, jag ska klä på honom kläder, det ska duschas. Och det är ju ingenting som går av sig själv. För även när jag säger så här, nu får du ta din medicin, så går ju inte han fram och tar medicinen. Utan jag måste ju stå där bredvid. Här har du ett vattenglas och så tar du en tablett och stoppar den i munnen och sväljer. Ta på sig kläder, så är ju varje plagg för sig. Så att få livet att gå ihop som yrkesarbetande och vara anhörig, det är ju det svåraste jag har gjort någon gång i hela mitt liv.